Nej. Var är Lennart? Va? Var är Lennart? Är han duschar? Han duschar. Ja. Hallå, du var... Ja, som... ja, ja, men det är det bästa. Men var är det man ska festa sen då? Är det där? Eller är det där? Det är där borta. Ja, för då kan alla vara i svin i affär utan att märks. Ja, fan vad bra. All in var inget alls. Eller hur? Då syns vi till här. Ja, gör vi. Hej, hej. En större sten vill jag ha! Nej men fy fan! Vad äckligt det är! Nej, det är ju fräscht dricksvatten! Jag måste ha en i den, det är två där ju. Nej, men om du ställer dig på andra sidan. Annars infart, så tar de inte ut. Och han skulle ju åka med ner. Fan vad fett det här blev. Det blir fett. Ska jag åka med dig? Eller vad sa du? Ja, vill han göra det eller? Kan du filma i bilen? Ja. Kan jag hoppa in? Ja, ja, men får jag plats här? Det blir nice. Ja. Eller det blir nice. Det tar lite vanligen först. Nu har ju inte jag sån väst som du har. Nej, det gör någonting. Det gör inget. Spänn fast det bara så du är helt... Ja, kan du hålla? Yes. Det här blir ju kul. Det är inte en 240 på Coop. Det här är en 240 på Coop. Alltså, jag är nu är jag nervös. Jag också. Är du det? Varför är du, varför är du nervös? Du ska inte vara nervös. Du, varför är du nervös? Du ska inte vara nervös. Det är ingen vana direkt ju. Ja, ja, men det här blir kul. Ja, det är fett. Alltså jag är livrädd. Jag är livrädd. Jag är så jävla nervös. Jag tror det.
kring han då. Kom igen då. Stanna och kör ni till Gotland. Stanna igen. Det här blir ju strålande. Det blir perfekt. Ni vet i natt när man ska gå ut och slå en skälla. Akta er lite nu för hajen. Gör du med. Där smällde vi han. Det där får duga. Den är ju som ny. Det är bara att sätta sig och köra. Något för den händiga. Tjejkörd. Tjena, nu ska jag cykla. Det är fotarbete! Är det Olle som ska hoppa? Jag vet inte. Olle! Jenny, är det du som skulle hoppa? Men det gick sådär. Vi får kolla på skadan. Fan, helvete. Men nu, ska du hoppa? Olle! Kommer han ju. Yes! Yes! Fan vad surt! Fan vad surt! Yes! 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 Nej! Jag kan gå där! Allt händer hos Lennyland. Sen har vi en galen bugg på gång här. Håll käften! Hey!